Time is here. Hallelujah. Underbart att se. Nu ska vi göra, jag tror det är pastor Ove som har lärt mig det här, att man säger att jag säger han är uppstånden, och så säger ni. Nu tar vi det en gång till. Han är uppstånden, han är. Amen. Underbart att veta. Vi ska ha en härlig gudstjänst här. Vi ska få höra vår pastor Stefan, var han nu är någonstans. Han är på gång, förmodar jag. Och vi tror att vi ska ha ett härligt möte. Men ska vi göra så att vi bara ställer oss upp och hälsa honom välkommen. Den uppstående. Halleluja. Amen. Får jag bara tacka dig att vi får komma in för dig. Med full förvissning om att du lever. Och att du verkar genom din heliga ande. Och att du är närvarande den här gudstjänsten, Herre. Åh, vi hälsar dig välkommen. Halleluja. Du den uppståndne. Du den levande. Du var frälsare. Halleluja. Åh, vi tillber dig. Åh, vi prisar dig. Och vi ärar dig från Älmhult. Och vi tackar dig Gud att vi får vara dina barn. Och jag ber om välsignelse över det här mötet. Jag ber om välsignelse över vår kära pastor. Tack att du är här med din helige ande. Välsigna oss alla i Jesu nya namn. Amen, amen, amen. Varsågod lovsångsteamet och ta oss med i lovsång. Så står vi kvar och så tillber vi Herren. Tack för den seger som du vann.
för det du har gjort här. Halleluja.
uppståndelsen har vänt min död till liv. Jag tackar dig. Tack Herre Jesus. Tack Herre Jesus. Herre, tack för Gud. Tack för priset du betalt. Du bar all min synd och skam och seger vann. I kärlek av mig nåd. Herre, tack för kärlek stor. Herre, tack för smärtan som du tog. Rena mig i Lammets blod. Din kärleks blod sköljer över mig just nu. Värdigt är Guds namn. Du sitter på din tron. Varsågod och sitt. Tack lovsångsteam, ni ska få komma tillbaka alldeles strax. Men varsågod och sitt en liten stund där. Underbart att få vara i Guds hus den här dagen. Halleluja! Jag ser fram emot att få lyssna till vår kära pastor Stefan här. Han var lite otrogen, han var borta igår, men det blev en välsignelse med det. Men vi kommer igen till det. Halleluja! Jag vill gärna läsa påskevangeliet. Och då gör jag det från Levande Bibeln. Du som kanske inte är van vid de här formuleringarna, men lyssna till det här. Det är så underbart. Jag har flera biblar, men jag älskar Levande Bibeln sedan 1980. Det är ju en parafras, så det är inte ordagrant, men ändå. Så står det så här i 16 kapitlet ifrån Markus brev. Följande kväll när sabbaten slutade gick Maria Magdalena och Salomo och Maria Jakobs mor och köpte balsameringskryddor. Tidigt följande morgon vid soluppgången bar de ut dem till graven. På vägen dit diskuterade de hur de skulle kunna rulla undan den stora stenen framför ingången. Men när de kom fram såg de att stenen som var mycket tung redan var bortrullad och ingången öppen. Då gick de in i graven och där på högra sidan satt en ung man klädd i vitt.
och kvinnorna blev mycket häpna. Men ängeln sa till dem, var inte så förvånade. Söker ni inte Jesus från Nasaret som korsfästes? Han är inte här. Han har återvänt till livet. Titta, där låg hans kropp. Gå nu och ge detta meddelande till hans lärjunge. Också till Petrus. Jag tycker det här är bara wow. Jesus ska gå före er till Galileen. Ni kommer att träffa honom där. Precis som han sa till er innan han dog. Kvinnorna flydde från graven. Och darrande, förvirrade. Och det var allt för skrämda för att kunna tala. Och bara det är ju ett mirakel. När hände det? Det var tidigt på söndagmorgonen som Jesus kom tillbaka till livet. Och den första person som såg honom var Maria Magdalena. Den kvinna som han hade drivit ut sju onda ur. Hon fann lärjungarna förgråtna av sorg. Och ropade ut att hon hade sett Jesus och att han levde. Men de trodde inte på henne. Senare på dagen visade sig Jesus för två män som var på väg till Jerusalem, till landsbygden. Men de kände inte igen honom först, för hans utseende var förändrat. När de slutligen förstod att det var vem det var, skyndade sig tillbaka till Jerusalem för att förberätta för de andra. Men ingen trodde på dem. Ännu senare visade han sig för de 11 lärjungarna. När de åt tillsammans, han tillrättavisade dem för deras otro, för deras envisa vägran att tro dem som hade sett honom sedan han hade uppstått från de döda. Sedan sa han till dem, ni ska gå ut i hela världen och predika de goda nyheterna för alla överallt. Den som tror och blir döpta ska bli frälsta, men den som vägrar tro ska bli dömda. Och det som tror ska genom min makt driva ut onda andar, det ska tala nya språk. Det ska till och med utan risk kunna handskas med ormar. Och om det dricker något dödligt gift så ska det inte skada dem. Och det ska kunna lägga händerna på de sjuka och bota dem. När Jesus, Herren Jesus hade slutat att tala, sa han till dem, togs han upp till himlen och han satte sig på Guds högra sida. Och lärjungarna gick omkring överallt och predikade. Och Herren var med dem och bekräftade vad han sa det genom de under och tecken som följde dem. Amen. Underbara ord, hör ni. Det här är både missionsbefallningen, det uppståndelsetexten. Han lever. Halleluja. Och vi måste ta till oss det här att Jesus, han lever. Och jag tänkte på mötet här idag, så tänkte jag, gode Gud, jag vill ha sån där bombnedslag som vi hade när vi började vår församling här. Allt var upp och ner. Det var, förlåt uttrycket. Men jag minns när vi hade Jesusfestivalen, en av de första. Så sitter jag, Per Ring och Back. Och det var första mötet. Och så sitter vi där och samtalar. Hur ska vi ha det här mötet, säger Per Inge. Ja, vadå? Vem har fått ordet av er? Vadå? Ja, vem ska predika här? Jaha, det var väl kanske ingen som riktigt känner. Jag vet inte resultatet av det. Men jag tänkte på det här. När vi som sitter i kyrkan var med om detta. Att vara ledd av den helige ande i varje liten detalj. Och då hade vi det så ett tag att vi annonserade inte vem som skulle tala. Men då ville många veta vem är det som talar. Och då var vi tvungna att föra in det här. Men det var vår tanke från början att vi samlas som församling. Vi prisar Jesus och vi är ett i Jesus Kristus och låter den heliga ande bara skölja över oss. Och man kom även från Livets ord i Uppsala ner för att smaka på det som vi hade fått uppleva. Gud var där och jag önskar av hela mitt hjärta än en gång få tillbaka det här. Uppståndelsekraften, Jesus han lever och den heliga ande verkar genom oss och låt oss vara använda av den heliga ande. Halleluja. Se fram emot att få lyssna till vår broder här. Men jag ska göra så här att vi har ett par vittnesbörd innan här som
Vi ska få lyssna till Katarina som ska berätta lite grann om vad som hände i samband med bibelutdelningen. Och så har vi Johnny Åbom här som ska få säga någonting innan vi släpper loss dig, Stefan. Så det här blir ett härligt långt Citykyrkan-möte. Räkna med att Gud möter med oss. Amen. Varsågod Katarina, kom och dela det som du har upplevt och så tar du med oss i det som händer framöver. Ja, det var ju så att vi fick ju hit 45 stycken personer och de flesta var ju ifrån Tyskland. Ifrån en stad nära Köln, det är så annorlunda namn. Gummersbach heter det. Är det någon som vet exakt var det ligger? Nej. Men österut ifrån Köln, så var det. Ja. Så därifrån kom det alltså ungdomar. Och många av dem var 14-16 år gamla. Med sina ungdomsledare hit. Och det som de har ju haft dagliga bibelläsningar. Och läst ett kapitel ur Bibeln varje morgon innan de har gått ut och delat ut biblar. Och det som har lett till, de har pratat väldigt mycket om, jag har fått en av kontakterna här så jag fick lite vittnesbörd om vad de har fått uppleva här i Älmhult. Och de kom att tala väldigt mycket på hur viktigt det är att ge 100% för Jesus. Inte 95 och inte 99,9% utan 100%. Och flera av de här ungdomarna från Tyskland har alltså under den tiden här i Älmhult bestämt sig 100% för Jesus. De har fått i första hand se vad det handlar om att stå upp för Jesus när de har varit ute och träffat människor. Hur det är att vara missionär. Och fått vara med om märkliga saker på olika sätt. Men framförallt det här att Gud hör bön. Många här, jag har fått ett par tre vittnesbörd här om framförallt hur det är att komma ut till de här lägenhetskomplexen som finns här. Alla vi vet väl nästan att så gott som varenda lägenhetskomplex har en portkod. Eller hur? Och där har de ju då mött lite motstånd med hur i all sin dag ska vi komma in. För uppdraget är att ge en bibel till varje hushåll. Och här är ett vittnesbörd från en tjej som heter Zoe. Hon och några stycken tjejer hade varit vid ett av de här husen och de har försökt att komma in. De gör ju så att de försöker och de testar lite olika på måfå koder och lyckas inte komma in. De står och väntar ett tag och hoppas att någon kanske kommer. Men det kom ingen som skulle in i huset. Det kom ingen som gick ut ur huset. Så att de var ju fyra stycken oftast när de gick i grupp, så att det var ju inte någon som gick ensam. Så ställer de sig, nej men vi måste be till Gud. Hur ska vi kunna komma in här? Och då så ställer de sig och ber. Och innan de ens har bett färdigt så kommer en kvinna utifrån den byggnaden. Och öppnar upp dörren för dem. Och samtidigt på andra sidan gatan så ropar en kille som säger att koden är dutt, vad det nu var. Så då fick de två alternativ att ta sig in i den här byggnaden. Men då tyckte de det var jättesmidigt då att den här kvinnan kom ut, så då kunde de komma in och dela ut alla biblarna i det huset. Men inte nog med att de fick två alternativ, för det visade sig faktiskt att den koden som han skrev funkade till de andra lägenhetskomplexen. Så de kunde använda den koden han hade skrivit och komma in på i fler lägenhetskomplex. Och detta är 14-16-åriga tjejer och killar som får vara med om hur Gud visar sin nåd och är med. En annan tjej hade varit vid ett av ålderdomshemmen här. Och träffat kommit in och kunnat se en äldre dam. Och börjat prata lite med henne. Jag fick lite hjärta för henne. Och började fråga henne om hon trodde på Jesus. Ja, lite grann, sa hon då, den här äldre damen. Och då så tog hon mod till sig, tjejen här. Abigail heter hon. 14 år gammal och frågade, får jag be för dig? Ja, det får du. Så då fick hon be med den här kvinnan och samtidigt ge henne Guds ord. Och jag vet att det finns andra som har varit på ett annat ålderdomshem där de fick komma in och ge biblar till de äldre.
och bära ut den här boken om hopp. Med många, många vittnesbörd. Så just det här, de är så tacksamma för att de har fått uppleva det de har. Och en sak som Birgit och Raul sa till dem, ni kommer alltid att bära med er den här tiden i Älmhult. Och det tror jag för framtiden, att Gud, han har varit med på så mäktiga saker. Och det här är bara några få vittnesbörd som jag har lyckats att få tag i. Men den här kärleken de har till att få sprida Guds ord och komma ifrån Tyskland och göra det här och missionera i vårt land. Nu är det 75 stycken som har åkt vidare upp mot Uddevalla och kommer att dela ut biblar här nu i veckan. Plus andra ställen, Vaggeryd. De har ju tagit Tingsryd och Emmaboda också när de ändå har varit här i krokarna. Så alla har fått en bibel. Och jag känner bara att vi ska fortsätta att be för alla dessa hushåll som har fått ta emot de här biblarna nu. Att de får öppna upp sig för vad Gud vill göra i deras liv. Det ligger ju en lapp med i bibeln, ihop med bibeln. Så att de kan kontakta oss och fler kyrkor i Älmhult. För att få en kontakt. Och även de här barnbiblarna som är utdelade. Att barnen också får chansen att komma till kyrkan. För jag misstänker att det kommer mycket frågor från barn. De är ju väldigt snabba på att fråga när det är någonting som de inte riktigt förstår, vilket är bra. Och alltid är det inte så att föräldrarna har svaren. Och där vill vi finnas som hjälp. Vi ber för dem som har det här. Jag tror vi bara, kan vi inte bara be? Tack Fader för att du har sänt människor från Tyskland hit till Älmhult, Herre, för att dela ut ditt ord i varenda hushåll i Älmhult, Herre. Vi tackar dig för det, Herre. Vi tackar dig för allt det som du har gjort. Herre, vi ber att de här vittnesbörden och ditt ord verkligen får slå rot i människors hjärtan. Jag ber att nyfikenheten om vad det handlar om verkligen ska ta över handen. Och vi ber dig, helige Ande, att du överbevisar om synd och rättfärdighet, Herre. Inte på ett jobbigt och besvärligt sätt, utan du kommer med hopp, Herre. Du kommer med hopp in i människors liv, Herre. Och vi ber att din kärlek verkligen får översköljas av dessa människor som har tagit emot ditt ord. Herre, du vet att det finns människor som är avvikt inställda till ditt ord. Men Gud, låt var och en få öppna sitt hjärta. Herre, dra i människors hjärtan, Herre. Herre, låt oss få se hur människor blir nyfikna på vad ditt ord är för något, Herre. Herre, att de får söka kontakten och att vi får söka dem, Herre, för att dra dem till oss i vår gemenskap, Herre. Jag tackar dig Gud att du välsignar alla de ungdomar som har varit här. Herre, för framtiden, Herre, att vi bara får välsigna dem, Herre. Att de upplevelserna och de bönesvaren de har fått se, att du är en verklighet, Herre. De ställningstaganden de har gjort, Herre, att leva 100% för dig Jesus. Att det ska bära dem genom hela livet, Herre. Herre, vi ber för dem, Herre. Vi ber för ungdomsledarna och deras församlingsledare, Herre. Gud, ta hand om dem, Herre. Vi ber dig om det. Halleluja. Tack Jesus för det du gör i vår bygd. Tack Jesus för det du har påbörjat, Herre. Herre, hjälp oss att vara lyhörda. Att lyssna in där så vi går och kan samla ihop de här människorna som behöver dig, Herre. I Jesu namn. Amen, amen. I veckan som ligger framför så har vi ju lite möjlighet att samlas också. Och det är ju hemgrupper tisdagar och onsdagar. Så det kommer att vara, de ena börjar 6:30 eller 6:30 och en del börjar 7:00. Så har du ingen hemgrupp som du är kopplad till så haffa oss så att vi kan hjälpa dig. För de här mindre grupperna är ju någonting att dela Jesus i vardagen tillsammans. Och lyfta upp Guds ord och be tillsammans och verkligen knyta an till varandra. I Eringsboda så är det väckelsemöte med Stefan Salmonsson på onsdag. Så är man i närheten av Eringsboda så är det bara att ta sig dit. Eller om man vill åka härifrån också, det går ju bra. Eringsboda kommer ju hit. Så det går bra att åka till Eringsboda. Vi har i bön här i kyrkan på torsdag.
klockan 19. Gör det du kan för att komma hit och vi får stå tillsammans som församling och be. Det finns mycket att be för och framförallt Herrens ledning och vilja och plan för var och en av oss men också som församling i helhet. Hur vi också når ut till människorna på ett nytt sätt. Sen är det gudstjänst nästa söndag den 7 april. Då predikar Johnny Åbom var det. Den 7 april. Då får vi lyssna på det lite längre. Än idag kanske? Ja. Och sedan så är det också söndagsskola nästa söndag. Och samling även på engelska klockan 18. Och då är det Janet som predikar nästa söndag kväll. Så ni är alla varmt välkomna. Kommer att komma ut en ny för april månad under veckan som kommer här. Så missa inte att ta del av de samlingarna vi har tillsammans. Det är superviktigt. Amen. Tack. Johnny, var är du? Där är du. Välkommen fram. Det här är en broder som ska ha ett rejält hus. Han är villig att flytta till Älmhult och vi behöver många som flyttar till Älmhult. Så ta med det här bönämnet. Eller hur Johnny? Okej. Ett gult hus ska det vara ut med sjön Möcken. Väldigt tydligt har hans fru bestämt sig. Amen. Får jag bara säga det här när du Katarina talar om hur vi har fått hit ungdomarna från Tyskland. Så tänker jag på när jag och Britt 63 gjorde en liknande. Vi var med i Värnamo Pingstkyrka och vi delade ut evangeliet här och i Uddevalla. Jag kan inte låta bli. Jag tänkte på en viss skörd på det här Katarina. Och där gick vi från hus till hus. Och min fru, hon var jättelycklig när hon hade en sån här tjock bunt med evangeliet här. Och vi delade ut varje hem och en del sprang ut för de ville inte träffa oss. Men Britt, hon var en av de där aggressiva som, hon var lycklig och glad när hon fick en rejäl bunt. Aggressiv var hon inte. Men vi hade de som var det, jag lovar. Men jag tänkte på det när jag satt här och lyssnade till Katarina här. Att ja, det bär skörd, det har skörd med sig också det. Amen. Johnny, min vän och broder, varsågod och dela från ditt hjärta. Tack. Inte hade jag räknat med att man skulle låta så här när man kom till Älmhult. Men det var en snabb tanke. Jag skulle egentligen ha stannat kanske i Spanien. Men nu är jag här. Men jag måste vara Katie på tisdag kväll i alla fall. För då blir det en fantastisk kväll på kanal 10 kan jag säga. Med härliga gäster. Hörrni, med det vi pratar lite om nu här, och det är fantastiskt det de roliga bygget har gjort med bibelutdelningen. Alltså, va? Och jag har skrivit, och sedan många år tillbaka har jag ett litet kort i min bibel här. Och jag har skrivit så här, det är risk för övergödning om vi bara tar in evangeliet men aldrig delar det med andra. Ska jag ta det en gång till? Det blir risk för övergödning i vår själ om vi bara tar in evangeliet men aldrig delar det med andra. Och den har legat där och jag blev påminn om den i morse också. Hörrni, det finns några saker i Bibeln som är väldigt starka. Och jag har noterat 4 sådana saker här. Det står till exempel 318 gånger i Nya Testamentet att Jesus ska komma tillbaka. Det är alltså en viktig fråga. Cirka 300 gånger i Bibeln som handlar om vad vi har i Jesus. Plocka lite nu. Och sen står det 400 gånger i Bibeln också där det handlar om enhet. Och det finns ingen församling som kommer att lyckas med uppdraget om det inte finns enhet bland bröderna och systrarna. Hör vad jag säger. Och sen står det också 365 gånger i Bibeln. Frukta inte. Det är bra grejer allt det där. Men vet du vad den viktigaste saken är? Det är att du måste uppleva en påskdagsmorgon du också. Utan ett personligt möte med Jesus så kan det vara jättemycket information i de här tusentals sidorna som finns här. Om det aldrig landar. Jag ska ta det tillbaka 54 år, en kortis bara. När jag har min påskdagsmorgon. När jag får uppleva att Jesus är på riktigt. Jag hade muckat och gjort min militärtjänst på F-17 i Kallinge. Jag hade ett fantastiskt år. Den är som flygmekaniker och
Men jag kan säga att det var mycket fester också. Så att vi var inte nådiga när det gällde att dra på pubber redan på måndagen. Men när jag muckade sen och kom hem så kände jag mig så fruktansvärt tom. Efter det året där. Jag sa, hur i all sin dag ska det här bli med mig alltså? Och jag brottades. Vid ett tillfälle så hade jag köpt ett nytt paket Prins, ni vet. Det var populära på 70-talet. Och då var jag så förtvivlad att jag inte kunde sluta röka. Så jag tar det här paketet och går ner till Viskan som rinner genom Borås där. Nu är Stadsparken. Sen vrider jag det sönder. Så jag kommer ihåg hur knogarna vitnade. När jag står där och smular sönder detta paketet. I nöd. För jag kände, får jag inte tag i det här så blir det inte bra. Och sen går det ett par veckor där så är vi några ungdomar samlade efter en onsdagskvällsmöte. Och jag hade inte haft något Jesusmöte. Men de skulle avsluta med, jag tror nämligen att Rosie var med vid det tillfället. Och det är några andra ungdomar. Och de bad i alla fall att jag skulle gå hem. Och då sitter en kompis vid sidan av mig och sa, John, hur är läget? Ja, det har varit bättre, sa jag. Det har det faktiskt varit. Men där bestämmer jag mig för att nu får det bära det brista. Nu var jag sugen på påskdagsmorgonen. Uppståndelsen. För min del. Allt det här andra i Bibeln är fantastiska saker. Men du klarar det inte utan det personliga mötet med Jesus. Det blir inte liksom bra, förstår ni. Om vi inte får det där. Och så jag sa, Gud, om du finns. Då vill jag att det knäpper till någonstans så att jag kände. Och på vägen hem, förstår jag, min gamla bil. Jag åkte där ensam. Så kände jag bara att det blev liksom som en gnista på något sätt. Som bara, jag kan inte förklara det. Men jag såg den på något sätt på insidan. På vägen hem. Och jag fattade ingenting av vad det var för någonting. Sen hjälper jag en kompis att flytta. 17 mil från Borås. 14 dagar senare. Och så hade vi bestämt att vi skulle träffas på gudstjänsten på söndagen där. Och där sitter jag, förstår ni, och tänker, vad är det allt detta med Jesus? Jag måste få tag i detta. Notera att jag hade växt upp i ett kristet hem. Mamma sa till mig när jag var 12 år, kom ihåg en sak, Johnny, sa hon, att det räcker inte att pappa och mamma vill att du ska bli frälst. Du måste bestämma dig själv och ta det där. Och det var 12 år, vet du. Men sen var det 8 år där som var i sus och dus. Men jag sitter där på den här gudstjänsten, förstår ni, som... Ja, jag kan se det framför mig när som helst. Då i slutet på mötet där så är det en gammal syster. En riktig pingsyster. Och den är säkert Knut också i nacken där. Men i alla fall, hon började tala i tungor. Och jag hade ju hört tungomål så där bara. Men jag hade aldrig fattat vad det var riktigt, va. Men hon gör det på ett sådant starkt sätt. Och sen översätter hon det sedan också. Och sen det sista jag kommer ihåg av allt det hon sa. Så ropar hon ut. Jag sitter på läktaren och hon sitter där nere. Så gör hon bara så här. Om du vill. Med ljudlig stämma alltså. Så är du från och med den här stunden en fri människa. Ja, du vet alltså. En sån påstadsmorgonupplevelse, vet du. Den kommer du aldrig ifrån över livet alltså. Det har gått 54 år sedan dess. Men jag kan berätta för dig att det har hållit. Även om det har varit en annan frostnatt. Naturligtvis, va. Vi har ju 4 årstider i Sverige. Och så kan det vara också i det kristna livet. Men det är olika årstider. Men det drabbar mig så kraftigt när jag sitter där. Så att jag kan inte röra mig ur bänken alltså. Det är precis som att läggs en 100 kilos potatissäck på ryggen på mig. Kan inte. Ingen annan märker någonting. Jag kunde vrida lite på huvudet så här. Bara känna efter. Är det ingen som märker någonting här? Det är ju konstigt. Så jag tänkte, nu har jag fastnat i grubblerier här. Men i alla fall så hör jag en röst. Och den säger, Johnny. 3 gånger. Ja, jag tänkte, nu snurrar det här. Men jag svarade på rösten. Och sa, ja, vad är det? Sa jag. Lite halvhögt. Jag satt på läktaren. Ja, det är bara en sak du ska göra nu, Johan, hör jag. Du ska bara tacka Jesus. Och ni förstår, när jag hör de där orden så förstod jag på några... Jag begriper inte hur det gick till, men på några sekunder så förstod jag vad som skedde med Jesus kommande död, uppståndelse för mig personligt.
Så det vill jag säga, det var bara lite taxblock så här. Men kom ihåg en sak, att du överlever inte utan ett Jesusmöte. Personligt möte med Jesus. Hör vad jag säger? Och det är att det är bra med alla de här upprepningarna i Bibeln naturligtvis också. Men det personliga mötet, det överlägset allting annat. Ska vi bedja? Tacka Gud för det. Jesus, vi bara tackar dig för din närvaro. Jag tackar dig, helige Ande, att du är nära här, Herre. Trots att min röst inte orkar riktigt idag, Herre, men det blir bättre framöver, Herre. Men tack Jesus att du är med nu, Herre, och hjälper oss i den här gudstjänsten. Vi lyfter fram Stefan som ska dela ditt ord också i den här stunden, Herre. Var med, Herre. Låt, är det någon som inte har haft ett personligt möte med dig, Jesus, idag? Som kanske tittar på gudstjänsten på nätet, Herre. Vi vet inte hur du tänker, hur du verkar, Herre. Men du känner alla som sitter här inne i alla fall. Och du har full kontroll på det som ska ske nu, Herre. Tack Jesus att du är nära oss och att du verkligen är på riktigt. Amen, amen. Tack kära Bode. Tack Jesus. Det är underbart att få bli frälst och få vandra med honom. Jag tror varje människa har något tillfälle, en punkt i sitt liv där man vet att där var det, det då det hände. Jag var 7 år gammal när jag räckte upp handen och fick ta emot Jesus. 12 år gammal, andedöpt. Och det är underbart att veta. Det håller, även om man är gammal man nu. Hörrni, jag får dela ett ord till här när vi ska alldeles strax bara ta upp vår offergåva. Så står det så här i Ordspråksboken, och läser jag Levande Bibeln, men det är väldigt, väldigt bra. Ära Herren genom att ge honom den första delen av din inkomst. Så kommer han att fylla dina lador med vete och korn och se till att dina vinfat rinner över av det finaste viner. Underbart ord. Jag har skrivit under det här. Jag har delat det här tidigare. 2017 ser jag att jag har gjort det. 31 december står det här i kanten. Jag tar det en gång till. Ära Herren genom att ge honom den första delen av all din inkomst, så kommer han att fylla dina lador med vete och korn och se till att dina vinfat rinner över av det finaste viner. Amen. Gott att veta att han fyller på förråden. Det var så här att jag var lite deppig. Jag tyckte att det var tufft och tungt när det gäller kanal 10. Och jag kände, Jesus, jag orkar inte längre. Nu ger jag upp. Jag lyssnade i sig på dig, Stefan, här, och det var bra. Men jag tänkte, Jesus, hjälp oss på kanal 10. Vi behöver hjälp. Men idag på morgonen så svarar Gud på mina böner här. Jag måste bara få dela det med dig. Jag fick ett sms här som bara gjorde mig så fantastiskt tacksam. Jag hade skrivit till min kärbroder Per Åke, som är lite grann av, ja, man måste ha någon bollplank. Och när man är lite deppig då, jag skrev väl ett ganska deppigt mest till honom, tror jag, häromdagen. Men då så skickade han till mig det här. Ska se, jag tappar bort här. Nej, det var det. Käre Börje, idag på gudstjänsten, alltså idag, kommer vi att ta upp ett uppståndelseoffer till kanal 10. Vi ber nu att det ska bli ett riktigt segeroffer. Gud välsigne dig, Per Åke och Kristet Center. Hur tror du jag kände mig? Man får inte misströsta på Herren. Han är med. Halleluja, om vi går de vägar han har bett oss att gå. Det är inte alltid enkelt. Det är snårigt, det är törnigt och det är besvärligt. Men om vi följer den helige andes ledning, så leder han oss rätt. Jag vill leda dig på rätta vägar för mitt namns skull. Och då gör han det. Då blir det ibland ner i dödsskuggans dal. Men tack och lov, han för oss upp på höjderna. Och idag är jag lite på höjden. Jag är på väg i alla fall. Amen. Och jag vill bara tacka Jesus för det här. Och att Herren ska leda oss igenom. Kanal 10 behöver mirakel. Vi kunde nämligen inte betala ut lönerna fullt ut. Och då förstår ni själva hur det känns. Jag behöver inte beskriva det mer. Utan en arbetsgivare som inte klarar av det, det är tungt. Men när det här budet kom idag,
så kände jag, yes, han har inte glömt av Börje Claesson och han har 10. Utan nu ställer ni upp tillsammans med mig och så ber vi för det här, att Gud fyller på förråden här på kanal 10. Och så låter vi Katarina ta oss med in och då som tillsammans med sitt team, och därefter ska både Stefan predika. Och så tar vi upp en offergåva också. Får jag bara tacka dig att jag får komma till dig och jag får säga tack Jesus. Att du fyllde på förråden, Herre, när det behövdes. Och jag tackar dig Gud att du är densamma idag. Du vet om våra personliga behov som vi har här på olika områden. Men du är där och du älskar oss och du vill hjälpa oss, Herre. Och du fyller på, Herre. Halleluja. Jag ber för dem som på ett alldeles särskilt sätt idag känner, Gud, jag vet inte om jag klarar av min ekonomi. Jag ber Gud att du ska ge dem ett hopp och en glädje att du är med dem och du står vid deras sida och du hjälper och du leder, Herre. Och jag bara tackar dig Gud. Tack för seger i Jesu namn. Amen. Än en gång, tack för din gåva till, får gärna stå kvar, det är okej. För din gåva till kyrkan här, och så ska vi be att Stefan går vidare här i vårt möte. Tack för din gåva. Amen. Bara lyft dina händer där du står just nu. Vi är så tacksamma Jesus för vad du gjorde för oss, Herre. Och vi tackar dig Jesus för att du var den som
kunde göra detta, Herre. Det fanns ingen annan, Herre. Men du var villig, och du var villig att ställa dig på den platsen ingen annan kunde stå, Herre. Och vi tackar dig för att genom ditt blod, genom din död och din uppståndelse, så har vi liv idag. Vi har frid med Gud, vi har seger över djävulen, och vi kan ha en framtid av hopp och glädje. Prisat vare du i Jesu namn. Amen. Underbart. Säg efter mig: han är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Underbart. Det här är en av de bästa söndagarna på hela året. Åh, det är så underbart. Halleluja. Vänd om till någon och krama om dem eller pussa dem eller gör något trevligt där. Och sen får du sitta ner. Halleluja. Och du kanske inte ska pussa dem om det inte är din fru, men du förstår tanken. Underbart. Tack Jesus. Det är så härligt att få se er. Och det var en tjej här som har vuxit upp med mig, håller på att säga. Hon var liten och sen så hon är från Uppsala. Sara, hon är med sin familj. Det är Janet och Johns dotter. Och väldigt kul att se er. Halleluja. Härligt. Så vi har Livets ordare här också med oss idag. Det är väl fint. Underbart. Är ni vid gott mod? Ja, jag hoppas det. Det är härligt. Och jag var ju, som Börje sa, jag var i Örebro igår. Så jag åkte därifrån och kom hit då. Och de hälsar så mycket till er alla. Vi har ju en väldigt vänskapsrelation med den församlingen. Har haft i många år. Så att vi är väldigt tacksamma för dem. De står på, vet du. De viker inte ner sig, utan de bara fortsätter och maler på. De har haft det ganska tufft här under en tid och fått väldigt mycket förföljelse. Men de står pall, vet du. Halleluja. Jag sa till Per-Åke, jag förstår inte hur du är sammansatt. Alltså, du bara står där. Och han sa, ja, men det är nåd. Och det är så att när vi vandrar med Herren så finns det en nåd för det som vi lever med. Gud, han lämnar oss inte bara i sticket, utan han utrustar oss för de saker han har kallat oss till. Så det är härligt, och det gäller dig också. Amen. När Johannes i Uppenbarelseboken fick se Jesus, så såg han ju den uppståndne Jesus. Och när han fick se honom, hur han ser ut nu, så föll han ner som om han vore död. Det var en mäktig syn, kan jag säga. Den Johannes, som är en apostel som vandrar med Gud och allt detta, när han får se Jesus som han ser ut nu, då kan vi prata om ett möte. När jag såg honom, säger han, så föll jag ner som död för hans fötter. Och han la sin högra hand på mig och han sa: var inte rädd. Så hade jag haft en orgelspelare här nu, då hade det blivit starkt, kan jag säga. Men det var starkt ändå. Det första Jesus säger, han är lite känd för det. Han säger: var inte rädd. För han blev förskräckt. För han såg ju härligheten som strålade ut från Jesus. Han såg vem Jesus är nu. Den Jesus vi kommer att möta, jag tror att vi kommer att göra detsamma. Vi kommer att uppleva en så mäktig närvaro. Och vi kommer att se hans strålglans och allt vad han representerar idag. Han har ju blivit beklädd med all härlighet. Allting är över Jesus nu. Himmelsk härlighet. Han har fått allting. Han är över alla namn. Han har en position idag som ingen kan nå upp till, den positionen. Den har Fadern gett honom. Och han kom där och mötte Johannes i sin auktoritet, som den han egentligen är. Du vet, det är mäktigt. Och då så säger Jesus: var inte rädd nu. Var inte rädd. För jag är den första och den sista. Kan du säga amen till det? Han är inte bara den första, han är även den sista. Så den första du möter är Jesus, men den sista du kommer möta är också Jesus. Han är både begynnelsen och änden. Han är alfa och omega. Halleluja. Och det är ingen bil, alltså. Det är ingen Alfa Romeo eller Opel Omega. Utan han är alfa och omega. Han är begynnelsen och änden. Amen. Det börjar med honom och det kommer att avslutas med honom också. Och det är honom vi kommer att ha. Han är den första och den sista. Och den levande. Amen. Halleluja. Säg det efter mig. Och den
levande. Och idag så predikar vi om en levande Jesus. Och så konstaterar han sig, jag var död. Det är ju en del som kan ifrågasätta det, men han var död verkligen. Han låg inte och sov där, han var död alltså. Och när vi proklamerar, han säger, jag var död, säger han. Men se, jag lever i evigheternas evigheter. Och jag har nycklar med mig också. Han säger, jag har nycklarna till döden och till helvetet. Halleluja. Jag är så glad att det är Jesus som har de nycklarna. Jag är glad att inte du har dem. Utan jag är glad att det är Jesus som han har de nycklarna. Han är nyckelmannen. Han är nyckelpersonen. Han är den som öppnar och stänger. Jag är glad att det är han som gör det. Därför hade jag haft en kommitté, vet du, som skulle sköta det här med nycklarna och öppna och stänga. Vet du, då hade inte många av oss fått komma in. Va? Utan då hade vi fått fjäska oss fram och vi hade fått förhandla oss fram och allt detta. Och kan vi möjligtvis få komma in här? Jag är så glad att det inte är svenskarna som har nycklarna. Då hade vi inte fått in några vilda afrikaner. Jag är glad det. Jag är glad att det inte är finländarna som har nycklarna. Säg tack och lov. För då hade vi bara suttit i saunan hela tiden. Eller bara öppnat den hela tiden. Jag är glad att det inte är något folkslag som har nycklarna. Utan det är en person som har det. Och han som har nycklarna, han har auktoriteten. Han är den som har makten. Och han säger så här. Det jag öppnar, det kan ingen stänga. Och det jag stänger, det kan ingen öppna. Du vet, djävulen, han har inte den makten. Han har inte nycklarna. Han kan inte öppna och stänga och hålla på. Utan det är Jesus som står för det. Vet du vad? Att Jesus, han är väldigt bra på att öppna dörrar, vet du. Och när han öppnar en dörr så kan det försökas stängas och det kan hållas på och allt detta. Men det går inte. Därför att det är Jesus som har öppnat en dörr. Och när Jesus stänger en dörr, då är det stängt. Amen. Och vet du vad han har gjort? Han har stängt dörren till ditt förflutna. Han har stängt dörren till ditt gamla liv. Och han har liksom låst igen alltsammans. Och du vet, halleluja. Och en del är ju märkliga. De ska leta efter nycklar och försöka gå tillbaka där och hitta. Du kan inte hitta den nyckeln. Därför att du är död till det som har varit. Och du lever för Jesus. Halleluja. Och Jesus, han har stängt igen där bakom. Så att inte någon ska kunna komma in där. Och liksom komma in bakvägen på något sätt. Utan han har öppnat och han har stängt. Halleluja. Det är jag som har nycklarna, säger han. Till döden och till helvetet. Amen. Det är han som bestämmer om de sakerna. Han har tagit detta. Och Paulus, han säger det så härligt också i första Korinthierbrevet 15. I vers 55 så säger han. Du död, säger han. Jag gillar, han pratar till döden. Du död, var är din seger? Du vet att dödens makt, va? Det är ju det som håller hela världen. Det är upprinnelsen till all fruktan. Fruktan kommer grundläggande för rädslan för döden. Det okända, det jag inte vet om. Och det finns en väldigt gaskramande fruktan. Och Jesus kom för att sätta dem fria som i hela sitt liv har varit bunden i träldom på grund av fruktan för döden. Och så kommer Jesus och besegrar döden. Och så säger Paulus, du död, var är din seger någonstans? Var är den någonstans? Du död, var är din udd någonstans? Var är den någonstans? Halleluja. Därför att dödens udd består av någonting. Dödens udd är synden, säger han här. Och syndens makt kommer av lagen. Men Gud vare tack som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. Du förstår att synden, det var ju det som hanterades på korset. Det var det som gjorde att Jesus gjorde det han gjorde. För han skulle vinna seger över synden. Han skulle bryta syndens makt. Och han skulle krossa den, halleluja. Och med synden så kommer också döden. Det är ju på grund av synden som döden kom in. Den skulle aldrig ha funnits där. Det är fullständigt onaturligt att dö. Alltså. Människan är inte gjord för att dö. Det är därför vi är så tafatta när vi handskas med döden. Det är därför det är så konstigt för oss. Och människor som inte har en tro på Gud, de är ju väldigt liksom så här, hur ska man handskas med det här? En del försöker städa bort det och de vill inte prata om det. Och så för att det är så jobbigt, för man vet inte hur man ska handskas med det. Vi är tafatta inför det. Varför då? För vi är inte gjorda för att dö. Det är något onaturligt. Vi ska inte dö. Vi är gjorda för att leva för evigt.
Och det var så Gud hade tänkt det. Men så kom synden in. Och med den så kom döden in. Och dödens välde, som det står. Det är alltså ett välde som kom in. Och det är väldigt, det har drabbat hela världen. Därför att syndens lön är döden. Och därför så var det tvungna att ske en död för att det skulle kunna brytas. Och det är den som vi firar den här påsken. Och inte bara den här påsken, utan alla påskar. Och inte bara påskarna, utan hela året runt. Så firar vi att genom hans död så har han fört liv och oförgänglighet fram i ljuset. Genom hans död så har det kommit någonting som du och jag kan leva med. Nämligen detta att vi behöver inte vara rädda för döden. Därför att dödens udd är bruten. Du kanske tycker det är konstigt, men jag har inte så stora problem att gå på begravningar. Men jag har väldiga problem om ett möte blir som en begravning. Men att gå på en begravning när någon som har gått före får gå hem till Herren. Vet du, det kan vara en sån, ja faktiskt, en glädje fast en sorg. Va? Därför att det här är inte någon som har gått bort, utan det här är någon som har gått hem. Och vet, vi har ju varit på många, många begravningar. Vi har varit på mycket svåra begravningar också. Som inte har varit... så det har vi varit genom vårt liv. Men Marie vet ju hur jag funkar. Så hon brukar ta i min så här. Och håller i mig. Och säger hon så här. Stefan, åk inte nu. Du får inte åka nu. För jag får sån himmelslängtan, vet du. I de här begravningarna. Jag vill hem jag också. Så hon håller så här fysiskt. Vad håller hon då? Jag vet inte vad hon tänker riktigt där, men det är något steg. Nej, du ska vara kvar. Det är, den som ligger i kistan har åkt, men du ska stanna ett tag till. Du åker inte ifrån mig. Så vi åker ihop i sådana fall. Vi ska inte, liksom, jag vill inte leva utan dig, så nu väntar du här. Ja, men det är så underbart, jag bara längtar hem. Det är så fantastiskt, Jesus, jag vill komma nu. Du är kvar. Och det får vi nog säga till varandra ibland att nej, vi ska dit men inte än. Vi ska göra färdigt först. Vi måste ha något att snacka om när vi kommer upp till himlen. Vi måste ha något att berätta vad vi fick vara med om. Halleluja. Och jag har tränat och praktiserat. När jag kommer in i himlen och när portarna öppnas för mig, då tänker jag inte komma smygande som en... Liksom en ja, nej. Det tänker jag inte göra. Jag ska gå rakryggad och frimodigt och så säga, öppna ni portar, här kommer Stefan. Halleluja. Jag kommer inte komma krypandes in där. Utan jag har fått min sak klar med Gud. Jag vet att jag har en plats i himlen. Jag vet att jag är bärgad själ. Jag vet allt det där. Och därför så kommer jag komma in med glädje där. Halleluja. Jag sa jag kommer komma in med glädje där. Underbart. Ditt namn är känt i himlen. Ditt namn är känt. Det finns en plats reserverad för dig vid det stora bordet. Du, inte någon liten periferibord där, utan det stora bordet där Jesus kungen själv sitter vid ena änden. Och där finns du också. Halleluja. Och du ska uppföra dig väl när du kommer dit, ska jag säga. Du ska inte vara så här lite timid och så. Det passar inte när vi är med Jesus. Utan där ska vi vara som de andliga vikingar som vi är. Halleluja. Åh, prisat vare Gud. Jag fick en bild en gång, förstår du. Därför att det är många som ska vara där. Och så fick jag en bild av när vi får komma in där. För vi kommer ju komma in från den sista stora slutstriden. Va? Vi kommer ju komma in när det är liksom... Och det är därför du är född i den här tiden. Du är så annorlunda. Så. Vi kommer ju komma in, vet du, med ärrade och blodiga. Och Dana kommer in där, vet du. Vi har ju inte hunnit tvättas oss ordentligt. Det är rätt in i festen bara. Var kommer de här ifrån? Så vi kommer se, ropa och skrika. Och vi kommer sitta vid ett bord som är uthugget ur en stock. Och där sitter de och skrålar och ropar och allt det där. Vad är det där för några? Ja, det är svenskarna. Och de får sitta lite för sig själv, för de tar över hela tiden. De håller på och ropar och skriker där. Men Jesus säger, det är helt okej. Okay, för de kom ur den stora nöden. De kom och de blev räddade ur allt samman. Så det är inte konstigt att de jublar och prisar Herren. Därför att de har fått sett så mycket. Och de har varit med om så mycket. Och de har liksom fruktat för livet ibland. Och de har känt att, käre Gud, hur ska det här gå? Och så kommer de in i festen. Och då så säger Jesus, låt dem ropa bara. Låt dem skrika. De behöver det. Halleluja. Jag sa halleluja.
Du vet att de religiösa väsendet, de avskyr sånt, va. Och de springer runt och får tyst på dem, får tyst på dem, får tyst på dem. Och Jesus tittar på dem och de som kritiserade dem och säger så här: du, om de där tystar, då sätter jag igång stenarna. Då får de börja ropa istället, för rop ska jag ha. Du är död. Var är din seger någonstans? Var är den någonstans? Den är bruten genom Jesus. Och när dödsfruktan är bruten, då är fruktan bruten. Då är det brutet. Sen kan man ju skaka till lite grann och lite, så känna lite rädsla för olika. Men själva grunden till varför fruktan finns, den är borta. Den finns inte det längre. Och det prisar vi ju Herren för, att han gjorde på det sättet. Kan du säga amen? Underbart. Jag tänker på det här med vad Jesus gjorde. Jag ska inte prika ett länge nu, men jag tänker på det Jesus gjorde. Det är ju så makalöst, och det är ju nästan, det går nästan inte att gripa allt det där, och det gör vi inte heller. Men något får vi ju tag på, vi får tag på det mer och mer allt eftersom vi vandrar med Herren. Och Herren Marat sa till mig: Stefan, jag vill att du rotfäster dig och att du söker i mitt ord angående vad jag gjorde på korset. Djupstudera detta, Stefan, för det är själva kärnan i allt detta. När jag var en ung predikant, eller yngre i alla fall, så när Roger Larsson var i swing, då kom han fram till mig och så drämde han till mig över ryggen så här. Jag var inte beredd på det, va? Jag satt ju där lite fint, och han bara, ni som har mött honom, ni vet att han var ganska oberäknelig, kan man säga. Och han bara gick förbi och bara drämde till mig på ryggen så här. Och så sa han så här: jag ser ett stort kors på ryggen på dig. Det ska brinna, det där korset. Du ska vara en korsets predikant. Halleluja. Och jag försökte att leva med den tanken. Halleluja. Men vet du, det Jesus gör, och nu ska jag inte, som sagt, hålla på för länge här. Jag gjorde det här i torsdags, och nu hade en appell där för nattvarden vi hade på kanal 10, som var väldigt härligt, var det där underbart. Och tänkte, vet du, detta gigantiska möte vi hade där. Jag menar, tusentals människor i Sverige som tog nattvard, va? Tillsammans där. Det är lätt att man glömmer bort det när man är i en studio, va? Men vi når ju mängder av människor på det sättet. Det var underbart. Och då så delar jag en tanke där som har att göra med när Johannes ser Jesus, Johannes döparen, när han ser Jesus, så ser han vem Jesus är, va? Och han säger: se Guds lam som tar bort världens synd. Det blev inte så mycket reaktioner där säkert, därför att alla judar förstod det här med lammet, va? De förstod detta, för det var ju den högtiden nu som vi har firat. Det var påskhögtiden, Pesach alltså. Och den firar man ju för att firade uttåget ur Egypten. Det är det som är påsk. Sen har vi ju Jom Kippur, alltså den stora försoningsdagen. Men i evangeliet så har vi dragit ihop de här två högtiderna. Försoningsdagen det är en annan högtid, men påsken handlar om uttåget ur Egypten. Och då har Gud, gjorde Gud det så att det är så viktigt att ni ser till att ni är redo när den kommer. Därför att fördärvaren kommer att gå förbi. Och om man liksom inte går förbi, då går han in och så ödelägger han och fördärvar. Och därför så ska ni ta ett lamm. Och det lammet ska vara ett felfritt lamm. Det får inte vara någon fläck på det. Det får inte vara någon skrynkla. Det ska vara perfekt lamm. Så pappan i hus, fadern alltså, han var där för att se och leta reda på det lammet som de skulle bruka för att det slaktade och sen använda blodet för att stryka på dörrposterna så att när fördärvaren kommer förbi så ser han, det finns blod där, då går jag förbi. Det är det påsk betyder, Pesach, att gå förbi. Han gick förbi, och jag tycker det är så fascinerande. Det var lammet som han synade. Det var inte de som bodde i huset, utan det var lammet som skulle vara felfritt. Hjälp mig lite nu. Det var det som han gick igenom och tittade på. Det får inte vara något fel på det lammet, därför att då håller inte det offret. Och när Johannes ser Jesus och säger: det där är Guds lamm. Det här har Gud valt ut, det här lammet. Och jag kan säga en sak, att Gud har letat genom Bibeln. Därför han röjer och avslöjar. Han säger så här: jag sökte efter någon som skulle kunna träda fram inför mig och ställa sig i gapet.
så att jag inte skulle slå landet med tillspillogivning. Men jag fann ingen. Han letade, finns det ingen som kan ta den här platsen så att jag slipper slå landet med tillspillogivning. Han letar runt, men han fann ingen som kunde ta den platsen. Vet du varför han inte fann någon? Det fanns ingen. Det var ingen människa som kunde ta den platsen. Och därför var han tvungen att ta den han älskade mest av allting. Han var tvungen att ta Jesus. Och han vänder sig till Jesus. Kan du bli mitt lamm? Kan du bli mitt lamm och göra det som måste göras? Kan du göra det? Och så säger Jesus, ja det kan jag fader, för jag gör allt för dig. Jag håller ingenting tillbaka för dig. Jag kan bli det här lammet. Och så blev han Guds offerlamm. Och det perfekta lammet som ställde sig i vägen. Och som gjorde att offret blev han. Och inte du. Att han tog platsen. Så du slapp. Att han blev ställföreträdare. För vem då? För dig och för mig. Halleluja. Alltså halleluja. Det här med försoning är så otroligt. Både centralt i Bibeln och viktigt. Och Jesu försoning som sker på korset när han går in och försonar världen med Gud. Då finns det lite olika saker man kan se på det här. Det finns lite olika betoningar kan man säga. Och nu i början på 1900-talet så var det ju en enorm strid i Sverige. Och den kallas för försoningsstriden. Det är ju fantastiskt att man lyckas strida om det också. Det som är själva motsatsen till strid, det stred man om. Försoningsstriden. Därför att då var det P.P. Wallenström som han fick en kan man säga, uppenbarelse. Och verkligen liksom, han blev gripen av det här med försoningen. Och började förkunna det utifrån hans perspektiv. Man kan säga för en gång, nu ska inte jag fördjupa mig för mycket med det här nu, men vi kan ta en bibelkväll om det här sen någon gång. Men grundläggande finns det tre olika linjer när det gäller försoningstanken. Och den som du och jag och vi i vår församling liksom håller upp, det är ju den objektiva synen. Och jag ska förklara det här sen. Men sen så, Wallenström och andra också, de förkunnar en subjektiv försoningslära. Häng in där. Håll i, det blir bra det här. Objektivt. Och sen finns det vad vi kallar för den klassiska försoningsläran. De här tre stora linjerna. Det finns lite annat också. Men de här tre linjerna finns där. Och den subjektiva försoningsläran. Den handlar mer om att Jesus är subjektet. Va? Det är inte att det, utan han är ska vi säga, redskapet. Han är subjektet som sonar och så försonar. Den objektiva försoningsläran. Där är det Gud. Som är själva i centrum. Därför att det är Gud behöver också försonas. Inte att han har gjort något fel. Utan han behöver försonas med människan. Och sen har vi den klassiska försoningsläran. Det handlar mer om djävulen. Och man kan se på den handlar om det andra också. Men det är mer betoning där. Och den är väldigt, liksom, väldigt populär i Afrika och i Amerika. Där det är mycket om det. Det handlar om vad djävulen har fått utstå. Att Jesus vann seger över djävulen och allt det där. Och vad Jesus gjorde när det gäller att övervinna honom. Och de här tre olika, de finns där. Och de betonas lite på olika sätt. Men jag vill bara använda det här för att jag vill dra ihop det här. Därför att det finns sanningar i alla tre av de här. Du behöver inte ställa det ena mot det andra, utan istället säga så här: ja, det är nämligen så att Gud behövde få en försoning i den bemärkelsen att han behövde bli, ska vi säga, stillad i sin vrede emot synden.
Därför att det, om man hårdrar den andra läran, så blir det nästan som att ja, men Gud har väl inga problem med det här. Det är ju vi som har problem. Gud har väl inga problem. Jo, Gud har problem med synden. Han har mycket stora problem med synden, och synden måste sonas. Och det står ju så här att han bar fram sitt blod inför Fadern. Han var tvungen att visa blodet inför. Han gick så att Fadern kunde säga: nu är synden sonad. Halleluja. Och då står det ju så här att han tillräknar inte människorna i hans synder längre, utan han har försonat världen med sig själv. Det är en del av vad Jesus gjorde. Det är att Gud dömde synden i Jesus, alltså genom Jesus. Det vill säga att Gud ställde fram Jesus som en soning för synden, så att Gud skulle kunna komma till ro när det gäller detta. Du måste förstå att vi har, det har smygit sig in så mycket humanism, så mycket liksom liberalism, så att i det här säger ja, men kära någon, därför att en del får problem och tänker så här: kan Gud vara arg? Oh, om du bara visste. Han kan vara mycket vred, och han har varit mycket vred. Men vet du vad? Han är inte vred längre. Därför att han har fått offret för synden. Hela, och du vet att hela det här, som det är ju egentligen en fortsättning på den offertanken som var i Israel, och man offrade, och det handlade om att man offrade inför Gud, va? Så att man skulle kunna bli sonad och leva tillsammans med Herren. Men det var haltande eftersom det inte fanns ett perfekt offer. Och när Jesus kom så var det ett perfekt offer, och från och med den stunden behövs inga mer offer. Kan du säga amen till det? En gång för alla bar han fram sitt blod. En gång för alla gjorde han detta. Och det, nu räcker detta. Och var är det blodet någonstans då? Ja, det blodet är hos Fadern. Fadern har det blodet. Och därför står det så här: därför så kan vi genom hans blod gå fram inför nådens tron. Halleluja. Och finna nåd och hjälp i rätt tid. Och det står att vi kan frimodigt. Ja, jag bara... frimodigt komma fram inför nådens tron och ta del av detta. Därför att när Gud och Fadern ser på dig, så ser han på dig genom offret som Jesus gjorde. Våga inte komma inför Gud utan Jesu blod, för då är det över med dig. Men om du kommer genom Jesu blod, då kan du vara frimodig. Om någon syndar, säger Johannes, så har vi en förespråkare. Inför vem då? Inför Fadern. Som talar vår sak inför Fadern. Halleluja. Jag tror inte vi i djupet förstår hur Gud ser på synden. Det är något fruktansvärt med detta. Därför att vi som människor, vi har ju tränat upp oss själva till att se oss själva som offer. Men du är inget offer, du är förövaren. Det är vi som är förövarna. Offret ser Guds lamm som tar bort. Han var offret. Och han fick offras för att vi är förövarna. Det är vi som har gjort brottet. Om man hårdrar den andra mer subjektiva, då blir ju Jesus mer en terapeut, va? Han blir en läkare, vilket han är. Han är en läkare. Han renar från all synd. Han botar oss från syndens konsekvenser. Absolut gör han det. Han är en läkare. Han helar oss. Han upprättar oss. Han gör allt. Så det är sant det också. Så jag menar, vi tar emot allt det här. Och sen har ju detta underbara som vi också älskar så mycket. Att segern över djävulen finns genom Jesu blod. Halleluja. Amen. Jesus gick in. Jag undrar vad han gjorde på påskafton. För det är så tomt och tyst och man märker ingenting. Ja, men då sker det osynliga. Att han håller på att jobba där, förstår du. Och han skapar någonting fantastiskt för dig med. Han övervinner Satan i kraft av sitt eget blod. Och han tar striden. Så då vill jag säga så här, bara helt till slut här. Jag vill säga det här. Det blodet som vi sjunger om och som vi talar om och som vi har en viss förståelse för. Det talar i tre världar. Det talar inför Fadern att du har fått försoning. Det talar inför Fadern att du behöver inte ha någon fördömelse. Det talar inför Fadern att det är rätt ställt med dig.
Det talar inför Fadern, alla de sakerna. Det är vad blodet gör. Och det är därför när du går genom den blodsbestänkta porten. Så, halleluja. När du går, du vet, jag predikade lite igår och det stod att så säger Herren, jag ska upprätta er och jag ska göra era portar och fylla dem med karbunklar. Ja, jag ser på det här, du har heller ingen aning om vad karbunklar är för någonting. Det kan du inte köpa på plantagen. Jag trodde det var någon växt, va? Karbunklar. Så jag var tvungen att slå upp det där. Vad är en karbunkel? Om jag ska ha det i porten, då måste jag ju någorlunda veta vad det är. Vi har ju lite krukor och grejer som kan stå utanför dörren. Så jag tänkte det var någon sån där liten växt då. Det ska vara lite fint då. Men karbunklar, det betyder lite olika saker beroende på hur man läser det. Men i Bibeln så har karbunklar en fantastisk sak. Men om du slår upp det, om du slår upp ordet karbunkel och googlar på det, vet du vad du får fram då för någonting? Varbölder. Och det är knippet av varbölder som läcker. Och då tänkte jag, det vill inte jag ha i porten av mitt liv. Men många gånger har vi ju sådana saker, massa äckliga saker som vi tycker är fy alltså. Men det är inte den enda betydelsen av karbunklar. Vet du vad karbunklar egentligen betyder? Det betyder en starkt rödfärgad ädelsten. Och du får ursäkta mig, men vet du, jag älskar rödfärg. Jag får inte ha röda kläder på mig, för Marie tycker att jag försvinner då. Nej, du är så grå, Stefan, så du får ha lite blått och sånt där. Men du, rött kan du inte. Det kommer ju bara rött och går där då. Det finns ingen människa bakom, det är bara en röd färg, va? Och jag är ju lydig och sådär, när jag är hemma så är jag det. Men när jag kommer till Indien, vet du, det första jag gör är att köpa en röd skjorta. Och jag älskar de där färgerna, och tycker det är så underbart. Och indierna, de tänker inte på, utan de älskar alla färger. Så då går jag med. Men vet du vad? Halleluja. Du vet inte vart jag är på väg nu, men det vet jag. Det ska du vara glad för. Att i porten av ditt liv så finns det karbunklar. En stark rödfärgad ädelmetall. Och du förstår vad jag är ute efter här. Det finns blod som är rött. Halleluja. Vid porten in till ditt liv. Och det är röd färg, starkt rödfärgat. Halleluja. Och så när fienden kommer och går förbi så här, då bara, oh nej, det här går, här kan vi inte. Och han bara skyndar förbi. Halleluja. Varför då? Därför att det finns ett blod som talar där. Det finns ett blod över ditt liv. Prisat vare Gud. Kan du säga amen till det? Och därför så kan du vara mycket, mycket frimodig i ditt liv. Därför att det finns något som talar om din fördel. Och det är ju det blodet som vi talar om här idag. Prisat vare Gud. Du vet, ibland har vi lite svårt att ta det här. För att vi människor har en tendens att vi vill inte prata om synden. Vi vill inte lyfta upp den. Vi har gjort om ordet synd till misstag. Och svagheter och sånt där. Jag gjorde lite ett misstag. Nej, du syndade. Därför att det blir så skarpt läge då på något sätt. Jaha, alltså. Ja. Och det var synden han dog för. Han tog straffet för synden. Vi var alla brottslingar. Det var illa ställt med oss. Och därför var Jesus tvungen att göra det han gjorde. Jag fick en sån uppenbarelse när jag var liten pojk om det här. Hela den här grejen. Det blir som nästan som en teater, inte en teater, men som ett drama. När jag var liten pojk, jag var ju så lite spelevinkig och väldigt mycket. Alltså, jag tackar Gud att det inte fanns några diagnoser och såna grejer när man var liten. Utan det var ju spring i benen. Alltså. Han hade så mycket spring i benen, han hade myror i benen. Alltså. Jag hade svårt att vara still och sådär. Jag hade så mycket kreativitet. Jag hittade på så mycket grejer och ställde till det, gjorde jag också. Men jag hade gott hjärta. Det sa min mamma i alla fall. Han har gott hjärta, den pojken. Jag kommer ihåg, jag monterade in. Jag var inne, jag var inte gammal då. Kanske var 9 år kanske. Då jag tänkte, jag måste hitta en lösning. Att jag kan släcka huset med en knapp. Mamma var ju änka, va? Så jag fick ta på huvudkabeln in i huset. Koppla loss den och koppla in en kabel in i mitt rum. Och så satte jag en liten vipp. Du kan tänka själv, den kraftiga strömmen rätt in i mitt rum där. Så jag kunde bara klick, så slocknade hela huset. Det tyckte jag var så fyndigt på något sätt.
Och mamma förstod ingenting om det här. Så Stefan, vad gör du för det? Jag grejer lite. Men hon var lite orolig, så hon tog dit elektriken. Och så sa han, vem har gjort det här? Så det var kablar ut i proppskåpet där. Och så hade jag dragit ner och hållit på där och så vidare. Det här är inte riktigt bra, sa han. Nej. Men det är klart, pojken måste lära sig. Så där håller jag på, va? Det var ju farliga grejer, va? Men mamma förstod inte det, så tack och lov. Men så länge pappa levde då var det lite annorlunda, va? Och vet du, jag älskar ju bilar redan när jag var liten och sådär. Och pappa hade en Volvo PV-duett. Och han var så stolt över den där, vet du. Och köpte den på den tiden, då var det var ju dyrgripa, va? Det var inte som det är idag. Utan det var, han var så rädd för den där, om den där. Och så sa han till mig så här på när han åkte till jobbet, eller kvällen innan, för han åkte så tidigt. Så sa han, Stefan, du går inte in i bilen när jag är borta. Du får inte sitta i bilen. För han visste vad jag ville göra. Du får inte sitta där. Och så, nej, ska jag inte göra. Men så fort han hade åkt, va, det första man gör, hoppar in i den bilen, va. Och sen lekte jag där med mina kompisar inne i bilen. Vi stod ju på parkeringen så. Och jag ute och körde liksom, blossa körde så. Det kanske ingen har gjort det, men jag gjorde det i alla fall. Och så gasar man med sin mun, va. Höll på där fram och tillbaka där. Och grabbarna, alltså, vi var ju småpojkar bara, satt där och lekte i den där bilen. Och sen skulle jag ju blinka då, man måste använda allting där, så blinkar då. Och så blinkar, vi ska fänga höger här, blinka. Så lossnar hela blinkersen, va. Jag fick den i näven, va. Och jag kom ihåg pappas ord där. Stefan, du går inte in i bilen. Och så satt jag med den där och tänkte, vad gör jag nu? Så jag försökte liksom sätta tillbaka den där på något sätt, va. Och den bara ramlade ner där, va. Och då tänkte jag säga, jag måste ju skylla på någon, va. Så jag tittade mig runt med kompisarna där. Vem? Och de hade ju redan sprungit hem, va. De kände min pappa, va. Så de var borta, va. Så jag satt själv med blinkersen där, va. Och så kommer jag in då. Och så går jag där, va. Och så säger min mamma, ja, det här kan inte jag ta hand om, så. Vänta tills pappa kommer hem. Det här var ju på förmiddagen, va. Vänta tills pappa kommer hem. Han tar tag i det här. Och jag bara visste vad som väntade tills pappa kom hem. Du kanske inte, om du uppväxt i min generation så, då fick man ofta höra det. Väntar du? Pappa kommer hem. Och då visste man att det blir ränder i baken efter det där. Så jag fick sån ångest, vet du. Det var jättejobbigt. Så jag tänkte, jag klarar inte det här. Så jag rymmer hemifrån. Så jag bestämde mig. Jag tänkte en sexåring. Jag rymmer hemma, för jag åker. Jag klarar inte av det här. Så jag stack ut i skogen där. Och då var det eftermiddagen. Men du vet, en sexåring, när det börjar bli lite mörkt och så ute, va. Så jag satt och tittade på alla troll som kom fram i skogen. Du vet, de kommer ju alltid fram när det är mörkt. Och tänkte, fy, alltså. Och kallt var det också. Så hemlängtan hade jag. Så att, nej, fy. Jag satt där och du ser mig där jag sitter nu, va. Ja. Så tänkte till slut bestämt, nej. Jag får bara ta det här nu. Jag får bara gå. Jag får bara. Det går inte. Jag får möta min far. Det får bli vad det blir. Så då bestämde jag mig för det då. Så kom jag ju hem då. Så hade jag ju blinkersen där. Så gick jag fram till pappa. Så lyfte jag fram den. Han sa inte ett ord, va. Jag såg. Nu är jag ju själv så rädd om bilar och så. Så jag förstod precis vad han tänkte, va. Och då sa han, gå in på ditt rum. Jag kommer. Så gick jag in där på mitt rum där. Jag hade redan ont i baken när jag tänkte. Nu kommer remmen fram. Jag bara kände det, va. Det var på den tiden remma fick komma fram. Och nu kommer det bli jobbigt här. Så kommer han in där och han var bister, alltså. Men då tänkte jag, jag ska försöka på något sätt. Så hade jag en femöring så jag hade sparat. Så lyft, skynda mig, lyft. Du, jag kan, här har du. Kan du köpa ny, va? Han bara, till 5 öre. Det räcker inte, så det går inte. Och då var jag redo då för att hantera mig. Och när jag var, då hade jag redan, okej, du får göra vad du vill.
Jag kan inte leva med det här. Då öppnas dörren och så kommer Roland in. Roland var min storebror. Och han var stor också. Kom in. Och så ställer han sig mellan mig och pappa. Och säger han, och pratar med pappa. Jag är ju redo för allt möjligt där. Sen säger pappa, jag betalar den där. Jag tar hand om det där. Du behöver inte göra något med pojken. Jag tar hand om det där. Där fick jag min första predikan om försoningen. Och då, det var pappa nöjd med mig. Ja, vad bra. Och sen så efter när Roland hade gått ut och han skulle ta hand om allt det där. Och så gjorde han det också. Så säger pappa Stefan, kom nu. Hoppa upp här. Så. Jag älskar att vara med pappa. Han luktar så gott. Ja, inte parfym kan jag inte säga han luktar. Utan det var en blandning mellan motorsågsolja och grankvistar. Va? Alltså han jobbar i skogen. Och jag tyckte det där luktade så gott. Så kom. Så fick jag hoppa upp i hans knä. Och sen fick jag uppleva försoningen. Därför att någon ställde sig emellan. Det jag inte kunde fixa, det fixade min storebror. Men jag har upptäckt att jag har en annan storebror också. Och han talar med fadern och mig och säger, far, jag betalar det där. Jag tar hand om det där. Jag löser det. Halleluja. Du ska inte få för dig nu att Gud sitter och är bitter och sur och är ute efter dig. Utan Gud älskar dig så enormt mycket. Och han skulle önska att han slapp uppfostra dig och förmana dig och ta itu med dig. Men hans egen rättfärdighet kräver att det går rätt och färdigt till. Va? Han är inte bara en far, han är en domare också. Och det kan inte han göra om. Men jag vill ju påstå att han är mer far än man är domare. Kan du säga tack och lov? Och den relationen som du får med honom när försoningen är gjord, det är fadersrelationen. Efter det sen så är du och han nära varandra. Underbara Jesus. Underbara Jesus. Så Herren har försonat världen med sig själv genom Jesus. Inte undra på att djävulen jobbar övertid på att få bort talet om blodet, talet om korset. Jag vet att Benny Hinn för några år sedan, han predikade väldigt starkt om det. Han sa så här, det kommer en tid då man predikar kronan utan ett kors. Och den tiden, den är vi mitt inne i. Alltså alla fördelar, allting som kommer som en välsignelse i våra liv, det är ju fantastiskt. Men det är korset som är betalningen för alltsammans. Och om du separerar kronan och korset så får du ett evangelium som inte bottnar i det som Jesus har gjort. Utan då blir det att man talar om alla välsignelser, men man förstår inte att välsignelserna kommer från det som hände på korset. Vi kan inte predika ett evangelium där vi talar om alla underbara löften som är givna oss i Kristus Jesus utan att först vandra till Golgata och se vad som händer där. Där betalar han för alla löftena. Där med hans eget blod så gick han in och köpte. Det står att han vann en evig återlösning. Han löste oss fria. Han friköpte oss. Kan du säga amen? Halleluja! Ett gammalt ord för frälsning, det är frihalsad. Det är ursprungsordet för frälsning. Att vara frihalsad, det är ett gammalt ord som man brukade med, när det fanns slavar. Och man satte ett slavok runt halsen på slaven, med ofta namnet på ägaren också. Så att det var som en hund. Va? Och du vet att vara frihalsad, det betyder att man har blivit av med slavoket. Jag har ingen sån som äger mig längre. Satan äger inte mig. Jag har ingen som kan göra de ansvariga. Språka på mig, för jag har blivit frihalsad. Jag har blivit frälst. Oj. Jag blir fantastiskt glad över det här.
Amen. Jag är ingen liksom lydslav under synden längre. Jag är ingen lydslav under djävulen, utan jag är fri. Halleluja. Han köpte mig loss. Amen. Han köpte mig fri och han satte mig fri. Jag är inte längre under det betrycket, utan snaran har gått sönder och fången, han är fri. Halleluja. Det är så vi ska se det. Prisat vare Gud. Åh, du är friköpt. Han har vunnit en evig återlösning för dig. Åh, halleluja. Och vart du än vänder dig i ditt liv så är det blod som möter dig. Du kommer till Fadern, du ser blod där. Du, här på jorden, det finns blod där. Vi är mitt inne i den högtiden. Och du tittar in i helvetet, det finns blod där också, kan jag tala om för dig. Och allt det här, det talar om en enda sak. Du som var fången har nu blivit fri. Du som var utanför har nu kommit in. Du som var borta har nu kommit hem. Och du som var nere har nu kommit upp. Halleluja! Halleluja, prisat vare Gud. Blodet, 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 blodet. Åh, prisat vare Herrens underbara namn. Du vet att djävulen förstår det här mer än vad vi gör. Han fattar det. Allt det jag har talat om, det fattar han. Och vet du, han vet att det där blodet som Jesus göt på Golgata, det blev hans största nederlag. Han har aldrig upplevt något liknande förut. Och han vet också att så fort vi applicerar blodet på våra liv, så går djävulen förbi. Han kan inte... Jag känner en broder uppe i Norge som gick igenom en fruktansvärd tid, va, med personlig konkurs och allt det. Det var ett riktigt ras. Va. Han hamnade faktiskt i fängelse också. Det var förfärligt. Va. Och då ringde det på telefonen en dag när han var, fått alla de här budskapen. Då var det Reina Bonke som ringde. Och så bara tog han luren. Hello brother, this is Reinhard speaking. Och så hade han bara... The blood of Jesus is between you and the devil. Så la han bara på. Och det löste den här mannen så våldsamt. Jesu blod är emellan dig och djävulen. Halleluja. Mina vänner, kom ihåg det. Jesu blod, det talar mycket starkare. Och det är emellan dig och djävulen. Amen. Och Jesus blod talar också inför Fadern. Att du är förlåten. Du är förlåten. Du kan gå fri. Halleluja. Inte undra på att vi blir gripna när vi tänker på detta. Att vi, när vi går in i det och vi förstår det. Och sen så tar vi det till oss i våra liv. Ska du göra det här veckan? Det som ligger framför dig nu. Så mycket strider, så mycket grejer som kommer emot oss. Men vi har ett blod som är mycket starkare än allt det där. Vi har en Jesus som är uppstånden ifrån det döda. Han är inte död. Han lever. Amen. Åh, han lever i tid och evighet. Och han kommer aldrig någonsin dö igen. Nästa gång han kommer, så kommer han inte som offerlammet. Då kommer han som segerfursten. Nästa gång han kommer... Och då kommer han som den han är, majestätisk. Han kommer för att bara döma ut allt det som behöver dömas ut. Och han kommer för att hämta hem dig och mig. Halleluja. Prisat vare Herren. Och det är den Herre som vi tjänar idag. Jag vill lära känna honom och kraften i hans uppståndelse. Himmelske far, vi tackar dig för uppståndelsen. Vi tackar dig Herre för försoningen. Vi tackar dig för allt det du har gjort för oss Herre. Ja Herre, vi vill inte smita undan från det som är ett problem Herre. Vi vill inte göra det Herre. Vi vill inte döpa om saker till någonting annat än vad det egentligen är. Nej Herre, synd är synd och synden är bedrövlig och förfärlig. Och vi tackar dig Gud för att det var det du betalade. Du betalade för Herre genom Jesus. Du betalade för synden och med det också döden och allt vad döden representerar. Vi tackar dig Herre för det i Jesu underbara mäktiga namn. Halleluja. Jag sa halleluja. Amen. Kan du säga han är uppstånden? Ja, han är sannerligen uppstånden. Amen. Prisat vare Gud. Ska vi stå upp tillsammans. Tack för att ni som har varit med oss via nätet också idag. Gud välsigne er allihopa. Ha en underbar fin fortsättning på den här helgen. Men kom ihåg att när du hamnar i svårigheter och utmaningar, kalla på Jesu blod. Tala ut blodet över ditt liv. Tala ut över ditt liv.
Därför att det blodet, det talar och din räkning. Det talar. Om du känner att det är misslyckad och fördömd och du undrar om Gud är för dig eller om han är emot dig. Blodet talar för dig. Blodet talar för dig. Halleluja, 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 halleluja. Ola bashikini ala magandi olololoria. Ori ala la mashikini ala landio. Åh, din storebror Jesus har gjort ett fantastiskt verk. Och han ställde sig i en ställföreträdande död. Så kom han och så gjorde han det som ingen annan kunde göra. Det gjorde han. Han gjorde det. Det var inte helt enkelt för honom. Vi vet hans vånda, hans kamp i Getsemane. Vi vet att det var inte bara gjort på en kafferast. Utan det var verkligen ett högt pris han fick betala. Men han betalade priset. Och han gjorde det för dig och för mig. Halleluja. Tack Jesus. Herre, vi tackar dig för var och en som är i vår kyrka idag och också de som är med oss via nätet. Tackar dig Gud för din försoning och din kraft, Herre. Tack för nåd över oss, Herre. Åh Herre, och vi bara tackar dig för att vi kan få proklamera Jesu blod över Sverige också, Herre. Ett blodtvaget Sverige, renad i ditt blod, Herre. Åh, det synden råder, Herre. Där ska det bli rättfärdighet och där ska det bli renhet, Herre. Tackar dig, Herre, för att du håller på att förbereda en renhetsväckelse. Där renheten blir det mest attraktiva som någonsin finns. Vi tackar dig, Gud, för det. Och du kommer att börja med ungdomarna. Och vi tackar dig, Herre, för ungdomar som idag är så vilsna och så borta. Och som har liksom blivit så överlupna av denna världens synd och elände, Herre. Tack, Herre, för att du väcker en renhetslängtan i vår unga generation. Inte bara vår unga generation, utan i vårt land, Herre. Alla människor, Herre, som sträcker sig efter att få bli rena och renade, Herre. Och tack, Herre, för att du har ett blod som renar ifrån de grövsta synder, från de mest förfärliga saker. Ditt blod klarar av allting här. Det är det reningsmedel som kan ordna allting. Och vi tackar dig för det, Herre. Vi tackar dig för det, underbara Jesus. Halleluja. Känner du här idag, jag behöver det blodet över mitt liv. Jag behöver hans renande blod över mitt liv. Jag behöver ta del av det. Halleluja. Då är du så välkommen. Du ska bara göra anspråk på det i ditt liv. Och du vet att det bästa man kan göra. Jag fattar ju inte det liksom rent mentalt då, för jag var ju så liten. Men jag förstod rent intuitivt, va? Att jag kan inte leva med min far i min familj när det är någonting emellan. Va? Jag kan inte göra det. Jag fattar det. Jag måste göra det klart med pappa. Och det måste vi göra ibland. Göra det klart med pappa. Göra det klart med fadern. Och så kommer vi inför fadern. Vi kommer med liksom... Ibland så är vi känner... Därför att Gud är en helig Gud. Och Gud är stor och mäktig. Och han är alltid där. Och vi känner ju det när vi nalkas honom. Och då är det så underbart att veta att vår storebror är också där. Jesus, han är där också. Och han har ju gett sitt liv. Han har gett och betalt för allting. Och det sättet som vi då applicerar detta på, det är att vi i uppriktighet inför Gud verkligen kommer inför Gud och säger: Herre, jag vill inte skylla ifrån mig. Jag vill inte hamna i självömkan. Jag vill inte, nej Herre. Jag kallar saker för vad det är, Herre. Och därför så gör jag anspråk på det som kan rena mig. Och det är blodet som gör det. Rena dig från all synd. Halleluja. Tack för det, Herre. Kan vi säga så här tillsammans, allihop tillsammans. Säg: tack Jesus. För att du var villig att gå vägen för mig. Att du var villig att bli Guds eget lamm. Tack för att du var villig att betala priset för min synd, för mina tillkortakommanden, för min misär. Tack för att du betalade för allt. Och nu, Herre, så bekänner jag dig som min Herre, min frälsare, min återlösare, min försonare. Tack för att du har gjort det du har gjort. Och jag tar emot dig i mitt liv. Och jag tar emot ditt blod
ditt renande blod som renar mig från ett dåligt samvete, från mörka tankar och sätter mig fri. Tack Jesus för blodet. Tack Jesus för blodet. Amen. Halleluja. Underbart. Alltså. Prisat vare Herrens namn. Prisat vare vi. Vi sjunger någon sång här. Det finns kaffe också. Så du är välkommen att dröja en stund här och hälsa på oss, krama om oss lite grann och så tar vi en kopp kaffe. Det kostar ingenting. Det är som nåden. Det är gratis. Så du är välkommen att stanna kvar och fika med oss här. Men vi har det är närvaro här. Herren är här. Herren är här. Och han rör vid oss. Han rör vid. Vi var och en av oss. Så vi sjunger någon sång till här under tiden och sånt. Så jag bara avslutar mötet på det sättet, och sen så är det väl, och ni som har varit med också, ni är så välkomna att komma tillbaka och se oss via nätet. Det är många som följer oss och vi är glada för det. Det bästa vore om du kommer hit och var med här. Det försvinner så mycket att sitta vid TV:n, men det är ändå ett väldigt bra redskap. Så tack för att du har varit med oss idag. Och sen så har vi kafeterian öppen. Men vi sjunger några sånger. Och känner du nu, jag behöver någon som ber för mig. Jag behöver dig idag. Jag ber för mig. Det kan vara vad som helst. Allt räknas. Så du är välkommen att göra det. Vi dröjer en stund här. Pastor Börje och jag. Och vi finns här. Ove här också. Och vi ber för dig om du behöver det. Så vi sjunger. Prisa Herren. Och sen så går vi vidare för resten av dagen här. Amen. Yeah.